edition of the Braze Cup. On this first stage, the scenario should be the classic one of sprinters teams bearing the bulk of the work in order to set up a mass sprint finish. Ja, hej och välkommen ska det vara till exempel kanal. Och idag så kör vi Tour de France. Och det här är avsnitt 5. Och ja, vi ska försöka vinna här kuppen. Off saving your strength for the next 2 stages, that will be far more important. Have a good race. Tack. Vi försöker bara få poäng. Det kommer vi inte kunna få nu. 1.5 minutes for the breakaway. It might just work. Bergskategorin, det är de röda. Och sprinten de gröna. Riders are 2 kilometers from the climb. Ja, men bra för dig då. Då är det bara att cykla på människor. The breakaway is losing ground. Det är bra. Bara ta dem. Så nu ser så positionerar jag mig nu. That's not where you see the most drama. You can accelerate forward if you think that nothing important will happen. Vad tror du att jag håller på med? Breakaway is upping the tempo at the head of the race. It doesn't intend to be caught up that easily. Nej, jag förstår nästan det. Up the pace, guys, to prepare. Jag får inte. Intermediate sprint. Är det bra att han fick? Och de framför mig får väl. Nej, jag fick den sista. Det är bra. The gap is decreasing, guys. The Det är bra. peloton should be there for the stage win. Decreasing. The riders up front still have something left. They're upping the pace to try to hold out till the end. Kör bara. Nu jädrar. Jädrar. Snart måldags då. 30 seconds lead for the head of the race. Watch the demeanor of the other sprinters to know when to launch your sprint. If you start too soon, you will be unable to continue your effort to the line. If you start too late, you will not have time to work your way to the front. Därför ska man vara i fronten då. Du satsar för tidigt. Ja, det är uppenbart. Kom igen nu då. Ah! Men vem var det jag? Ingen aning. Ladies and gentlemen. Ja, det var jag. Well done, lads. Congratulations to you. Tackar. Hi, guys. Hej på det också. Ja, vad tycker ni om den här nya serien? Som sagt, som vanligt, kommentera vad ni vill se. Så gör jag det. Ska se vad jag kan göra åt det. Hello cycling fans everywhere. Even though the terrain is slightly more There you are, uneven than you! yesterday, Woo! today's stage also seems to be earmarked for the sprinters. Jag får säga Very vilken short jula. climbs shouldn't trouble them. Vad And so we tror can du? look forward to a mass sprint finish that will bring down the curtain. Kanske jag var, men just nu så är jag i ledartröjan. The breakaway riders are increasing the gap. They are not dangerous for the overall standings. We Det är can bra. let them go. Det är bra. Watch out, guys.
The breakaway is beginning to build up a good lead. Since we've got the jersey, and if we don't ride, it's not certain that other teams will put in a shift in our place. There could be a big time difference at the finish if we don't have someone managing the gap. Vi börjar så här långsamt. The breakaway riders are increasing the gap. They are not dangerous for the overall standings. Hur ska du ha? Let them go. Things will be easy today in the polka dot jersey classification, because all the King of the Mountain climbs are ranked as 4th category. There will therefore be 1 point to be pocketed on each classified climb. Det är bra. A new climb is approaching for the head of the race. Det beskrider vi ett nytt berg. The breakaway is upping the tempo at the head of the race. It doesn't intend to be caught up that easily. Nej, At the front of the race, men det går it's 6 time mil to pick kvar. up something to eat. The occasion for the riders to pick up the musette for the final phase of this stage. King of the Mountain sprint in 2 kilometers for the Kommer breakaway allt på en group. gång här. The gap is growing. Don't worry. They're not well placed in the overall standings. Vilken plats ligger de på då? Oj då. Det går inte bra. Vad snackar du om? Kolla här, vissa är ju bara 10 sekunder efter en av A dem är... second intermediate sprint is in sight for the front of the 26. race. An unusual sprint, since it will be fought out on a short climb. Så ja. We've reached the closing stretch, guys. You need to be up front right now so you don't get caught out because of the narrow roads. Come on, guys. Thirty seconds lead for Som the ni head ser of så the har race. jag fortfarande. Sluta mig. 5 kilometers for the breakaway. With a small climb, a stage victory is going to be complicated. Perfekt. Håll tempot bara. Håll tempo. Det blev 2 kortare. The red pennant, and the sprint is on. The sprint is on. Ja, men jag tryckte in den. Fan, jag tryckte ju innan. Ja, det är inte så bra. Nu ska vi se då. Det då kommer... För jag klipper inte de här videorna. För de blir så jädra korta då. Man kan ju... Ladies and gentlemen, Ja, jag leder fortfarande. Yay! The result is clearly not up to my expectations, guys. Du ser, han är 0 sekunder efter. It's the final. Den här bör jag inte vinna på, komma på. Får vi se hans innan. Han är tjuv. we now welcome the leader of the race onto the ramp for this individual time Nej, för jag trial. är To osynlig. produce the best time and retain his jersey. Come on, let's give him a cheer. Alright, ja. We now welcome the leader of the race Så. onto the ramp for this individual time trial. He'll do his utmost to produce the best time and retain his jersey. Come on, let's give him a cheer. Okay, now it's downhill. Concentrate on your trajectory. No need. Alltså jag... Concentrate on your trajectory. No need to go full out. Fan också. Ja.
Men fick lite feeling där. Som ni kanske hörde. Den låten är bra. Så. Nu så är The vi på descent is vår... over. Now you've got to turn up those watts. Go! Så ja. Nu är vi på väg. Keep going! Go! Go! Och så ser hjulen ut. När vi kör på de här. Go! Soon it's the intermediate time check. Ja, så. Go on, that's good. You're setting a good time. Keep it up. Tack. Nu är det bara att köra fort som bara böbeln. Go on. In 2 kilometers, you're at the foot of the Cadudal. Watch out for the bends on the way down. Ja. Go. 1 kilometer before the climb. Så ja. Here we go. It's on the way up that you've got to push to the max. Go. Go on. Another kilometer. Stick at it. To the end. Kommer ikapp den här snubben. Come on. It's almost over. Flat out to the finish. Go, go. Ja, 30 sekunder före. Det måste ge någonting. A few minutes ago, he was weak and so he's Hur mycket tog han? We had no real ambitions for the classification of this stage. 20 Least sekunder that can be efter. said Fan. is you didn't prove me wrong. We finish with the green jersey. It's great. Ja. Så ja. Som ni ser här. Den vill man ha som en bergsklättrare. Som ni ser så måste man vinna. Mycket. The roads of Yorkshire are already Som ni shaping up ser så är det en ny mapp. to be a key moment for overall victory. För vi har låst upp den tack vare att vi var på andra plats sist. The peloton is Som riding team hard. förra året. Stay well placed. Och om jag kommer, vad säger vi, 16 plats här. 1 Då minute for the kommer jag breakaway. It's att looking få vara good. med i Tour de France. Då får man vara ärlig ihop. Hela året. Så kommer det inte vara att någon hoppar över hela tiden. Men det är The lite... Keck's Gill climb is approaching. It's the first of the day. Classified as 4th category, there's Yes. 1 point to be had at the top. Det gör inget. Vi bara kör. Vi bara köttar. Åker och åker. Men man kommer aldrig fram, ser det ut som. This stage is fairly uneventful. If you think that nothing special is going to happen, you can advance the clock to the closing kilometer. Är det det jag gör? Jag ser det You must 7 constantly minuter. try to shelter from the wind. So Oj, as not han to har consume inte gjort energy. mycket. This is what allows a rider to edge clear at the end of the race. Only Det är så 5 här kilometers tiderna before the kommer vara i next Tour de summit for those at France. the head of the race.
There will be 2 points and 1 point for the first two to the top. Och de röda. Så de här gröna är plant. De här blåa är lite jobbigare. Ja, lite, bara lite. Så vi gula. Som är så här avancerat. Ja. Så vi röda. Såna där. Ja. Och vissa av de där. The breakaway is Jag såg losing de its lead. röda. It's De är going to be jobbiga. difficult for them. Det är ju lutning och det är The lutningen. next two climbs are fairly similar. Classified as fourth Och så har vi ju category, they are short and steep. Taking points will require an explosive ride. som ni ser, här har ni ju här nere, precis där mitt namn står, så har ni ju den här Riders follow gråa. that immediately with Det är a new ju fourth hur category brant det classified är. climb. Och, 1 point, som ni ser, här står det 9,8%. Det är ju brant. no let up. The intermediate sprint is looming for those at the front. Are there any sprinters left to take the points? Yes. Det ser inte jag. The riders are closing in on the biggest difficulty. Whole Moss. 5 kilometers at an average of 7%. Nej. Vi ska ta då. The feed zone is nearing for the men at the front. The lead riders are entering the final 50 kilometers. Everything will be Perfect. played out there, and it's the freshest amongst them who will gain the upper hand. Tackar. Nu är det bara... A final triptych for the riders. 3 kör small bara. climbs where the best will have a go on the offensive if they want to win the stage. Jag tappar ju... en, ja. The breakaway fler is som unlikely to tappar. go all the way, guys. Watch out for counter moves. Då är det bara att köra. The last climb is in sight. Will someone manage to land a killer blow? A little under 15 kilometers now, and it's almost completely flat right to the finish, with one exception. Så ja. A steep little climb with a maximum slope of 13%. It will be the last chance for the strong Okay. rider to power his way clear. Okay, we'll consume a feed. Okay, we'll consume a feed. Så. And here's the red pennant. Och då ska vi... attackera med allihop samtidigt. Det blir något. You'll soon have no more energy for an attack. Se, det var ju bara rött. Bara rött i den kolumnen där. Så här det kommer vara. Rätt jämnt i början. Men i slutet. När man får sina... Ladies and he's in seat. Det är bra. Pokar och leder ungdomströjan. Great, guys. I wasn't expecting anything from this Yeah. stage. And Well, you bring the home a heck? podium place? Well done to you all. We got Yeah. off to a good start, and we... 70. Ligger på 20:e plats. Hi, guys. Ju närmare mål du är med fler av dina lagkamrater, ju bättre är det. För då behöver inte ni jobba så hårt. Greetings, Jag är ladies and 9,7. gentlemen. We can expect a high cruising Jag speed kan komma along the upp road som that will max bring the är peloton to Lille and notably close to the 83,8. Pierre-Mauroy Stadium where the race will Tror finish. jag. No doubt that the sprinters will again have big ambitions today. Guys, the scenario is fairly obvious. The 3 hills are too far from the finish for there to be any chance of upsetting the sprinters' teams. It will surely come down to a sprint finish.
Have a good stage. Tackar. Det är bara att köra. The time gap with the head of the race is stable. Ja. Nej, Johannesson. Well, on flat stages, that's Han, not where you see the most traffic. han är bra. You can accelerate Men forward det finns if you ju think that bättre. nothing important will happen. Han kör ju all in här. Hur länge kommer han orka, tror jag? The time gap with the head of the race is stable. The breakaway is losing Han är ground. själv. Han får ingen hjälp. För här kan vi ju bara lugna ner lite. Om man vill. The head of the race is closing in on the intermediate sprint. It will be played out in arc on a slight downhill Arc. falls flat. Time difference between the peloton and the breakaway is steady. Det är bra. The leaders are approaching the first hill of the day, Mont Cassel, well known to riders because it is often crossed by the 4 Han days tar of ju- Dunkirk han tar ju poäng or till sitt lag här nu. Ghent-Wevelgem. Som är bra. Ja. Men han kommer ju inte Now it's orka. decreasing, guys. The peloton should be there for the stage win. Ja, men nu orkar inte han mer. Det är inte långt emellan nu. Nu är det ju inte långt kvar. The head of the race has 1.5 minutes lead on the peloton. Gå av igen. Kör då. Last time checked with the breakaway, 1 minute. 1 Only minute. 20 kilometers to go and the breakaway has still not been caught by the peloton. Jo, nu. It was fairly predictable given the profile of the stage, but we must also acknowledge the merit of the sprinters' teams who did the necessary for a bunch sprint to occur. All that's left is for the sprinters to work out the hierarchy. Och sen häller vi på drycken. Eller... Bara för att Only 3 kilometers left for the inte peloton. tappa Everything will någonting. come down to the sprint. Nu är det snart här. Vad dags för. Hallå alla. Last kilometer for the peloton. The sprinters are in the front line. They will soon be burning rubber. Ja, det kan du säga mig. Ja, Watch out. Woo! You're not going to be able to attack for much longer. Nej, jag vet, men det är slut ändå. He is all smile. Åh, ja! Joho! Ja, ungdomströjan. We were aiming for a top 10 place on this stage, and we failed. Ja. Nu ska det inte vara så. Hi Nej. guys, let's start the briefing for this stage. Cobblestone. Today it's a stage För min with del så är det ju cobbled inte bra. sectors. It could get edgy. Nej. Positioning. Men tryck gärna tummen upp. Prenumerera. Kommentera. Och sen vet jag att ni avsnitt på min kanal imorgon. Ja, det bäst nu. Hej då!